Jag har varit nykter och drogfri i 7 år. Mm. Jag är från en norrländska. Och det var så här att jag träffade en man när jag var 16 år. Och vi var så här tokkära. Och han var då en tung missbrukare. Så att när jag var tillsammans med honom sen så började jag själv missbruka amfetamin. Och höll på med det i 17 år. Och jag drack väldigt mycket också. Och grejen är så att, han gick bort då efter 5 år ungefär. Men just att jag fortsatte mitt liv i den världen. Alltså det var det enda jag kunde. Det var där jag ville vara liksom. Och som jag säger, de första 10 åren gick bra. Sen de sista 7 åren var total misär alltså. Mm. Och jag kunde se mig själv i spegeln. Och bara se hur jag liksom krackelerar. Den här Nina som är glad, skrattar och liksom och sådär. Fanns inte längre. Jag var tystlåten, introvert och var totalt inne i drogerna. Och i alla fall, och jag började länge tänka på att jag mådde så otroligt dåligt. Jag var så aggressiv och jag var våldsam och det var, ja. Det fanns inget charmigt över det hela. Så är det i alla fall en vändpunkt i mitt liv. Det är att då 05 så sitter jag super med mina vänner vid Älvskanten. Det är väldigt vanligt uppe i Skellefteå då. Och isen just hade brytit upp. Och vi satt där och drack. Och så sen så senare så trillar jag i. Mm. Och är jättefull. Och jag åker med strömmen. Och jag kommer ihåg hur jag liksom försökte komma upp på den här stenkanten. Och jag hasade ner med naglarna. Och fick tag i en grässtrån. Och bara, du vet, åkte med strömmen. Och då fann jag ut att, för att människor kanske kan säga att de inte tror på Gud. Något sånt där. Men jag säger det, alltså det. Jag bara vet det. För att då när jag åkte med strömmen där. Då skrek jag på Gud. Att Gud, hjälp mig. Alltså från mitt hjärta. Jag skrek inte på mamma. Jag skrek inte på någon kompis. Utan jag skrek på Gud. Och då var det så att det var 2 vänner kvar. Som hörde mig. För folk, alltså de var ju fulla. Det var ju ingen som noterade att jag var borta. Mm. Så de sprang fram till kanten och fick upp mig. Och, så, och det var ju svinkallt. Mm. Så jag stod där och så kom polisen. Och de tittade på mig och de sa att det var inte ens värt att ta mig till fyllecell. För jag frös ju så. Mm. Så de körde mig till mina föräldrar. Jag fick komma in och duscha och sova. Så kom jag ihåg att jag vaknade på morgonen efter och tänkte så här, men shit, alltså, oj vad nära ögat det var. Mm. För att jag höll på, verkligen på att dö där. Ja, och det går några dagar och jag är på stan. Så kommer en tjejkompis och säger hon så här till mig. Du Nina, alltså jag måste berätta en sak för dig. Ja, vadå? Så hon bara, jo det var så här att min son kom och gick på strandpromenaden med sina vänner då. Den där onsdag kvällen. Och du föll inte i, du gick rakt ut. Nej. Och det, alltså det är så. Då bara insåg jag alltså klart att så här vill inte jag leva. Mår jag så dåligt så jag försöker ta livet av mig fyllan och inte ens vet om det. Det är mycket grejer jag har kvar att göra med livet. Och, ja, all planer och drömmar som alla andra. Och då var jag 34. Så då tänkte jag, nej, nu försöker jag göra om mitt liv. Så jag gick upp på SOS i Skellefteå. Och så sa jag så här, att jag vill komma på behandling. Och jag hade hört talas om Lillvik då. För jag hade varit i Spanien några år tidigare. Där hade jag då varit på Sjömanskyrkan. Och de hade berättat om Lillvik. Men då i alla fall så sa jag att jag vill komma till Lillvik. Och så började de så att nej, men du är gammal. Alltså lite för gammal Nina och sådär. Och då hade jag inte varit på någon behandling innan. Alltså, och jag sa det, men jag stod på mig och sa att nej, jag vill liksom komma dit och på behandling. Och då var det så att hon jag mötte på SOS där, hon var i min ålder. Och hon såg mig. Och hon sa sen att det där kunde vara jag. Så hon pratade med sin chef där och sa att men vi ger Nina en månad. För att okej, okay, om hon inte fixar det. Nej, men då har hon i alla fall försökt. Och vi har liksom gett henne en chans. Och vad hände där då, när du kom dit? Ja. Hur togs du emot? Med öppna armar. Mm. Och det var det att jag ville komma till Lillvik. Jag ville inte komma på någon behandlingshem. Där någon skulle säga till mig hur fel jag hade gjort. Eller det här har du gjort och gjort. Det visste jag om. Jag behövde komma någonstans där bara någon gav mig kärlek och en kram. Och det fick jag på Lillvik. Mm. Hur jobbar ni med missbrukande kvinnor där? Alltså nu har vi så att man måste först vara avgiftad när man kommer. Och vi jobbar med att vi har Vägen till livet. Som är LPC eget program. Som är olika då. Vi går igenom olika steg. Mm. Upprättelse och Gud och ja, helig ande. Olika saker. Och för vi har ett program på 21 veckor. Och vi har kvinnoforum. Där vi jobbar med att bygga upp kvinnors självkänsla. Mm. För den är verkligen nere i skorna. Om ens obefintlig. Ja, för du pratade ju lite när vi pratade här innan. Mm. Så sa du att det är en sån skillnad på missbrukande män och missbrukande kvinnor. Just för att det är så mycket mer skuld och skam hos kvinnorna. Ja, alltså det är ju. För så här är det. Det är så att
jag brinner så för att få en kvinna alltså in i behandling. För det är så här, 2/3 av alla som sitter på behandlingshem är män. Alltså 1/3 är kvinnor. Men bakom varje skrikande man där ute så har du en kvinna och förmodligen barn. Så kvinnor och männen, de åker in i fängelse och de åker ut. Och när de åker in i fängelse får de äta upp sig. De får sova, de får vila. Kvinnan är kvar där ute. Och kanske tar hand om barnen. Och sen kommer det här att om de ber om hjälp, blir de av med barnen då? Och om de inte ber om hjälp, blir de av med barnen då? Och den här skuld och skammen. För att det är ju så att samhället oftast dömer kvinnorna. Du vet så, jaha, hon vart av med barnen. Ja, du vet så. Fast det är nästan inget som bryr sig att han har ju också lämnat barnen. Men det tänker man inte på. Men kvinnan får liksom dubbelt upp det. Alltså, för om du tar nu, om du ser en kvinna på 40 år som har varit i missbruket. Är rätt slitna. Mm. Och så ser du på en man. Nej, han kan nästan se lite farlig ut. Lite liksom, lite sådär. Han har varit med en tag och så. Mm. Och det visar hur olika det sliter. För det är mycket tuffare för kvinnor där ute. För det är så, först kommer mannen. Sen kommer hunden. Sen kommer kvinnan ungefär. Det är lite den rangordningen. Mm. Om någon hade sagt till dig då, när du var som mest inne i det här. Mm. Att du ett antal år senare skulle själv jobba på ett behandlingshem. För det är ju det du gör idag. Ja, ja. Vad har du sagt då? Nej, men jag hade ett bara, kristet behandlingshem. Ja. Du vet, jag hade nog bara garva och sagt att nej. Jag liksom hade nog inte kunnat se mig själv och göra det. Och jag tänkte ju sen efter, för när jag hade varit en månad på Lillvik så tog jag emot Jesus. Och jag var där i 5 månader. Jag har ju inte ens rökt en cigg sen den dagen. Det var så jag satte mitt liv på det här. Och hade, alltså, jag kommer ihåg när jag var på Lillvik. Då var det en kvinna där som hade också varit på Lillvik. Och då hade jobbat nu 10 år. Mm. Och jag kommer ihåg vad jag tyckte det var stort. Att det liksom, det är ultimata. Sådär. Men det är så, Herrens vägar är outgrundliga. För jag kunde, alltså, tänkte så här, ja. Hon, häftigt att hon gör det, men jag ska aldrig klara. Jag har inte tålamod och sådana saker. Men är det där? Hur ser framtiden ut för dig nu då? Vad väntar härnäst? Ja, alltså det är så, jag vill lägga ner min själ i Lillvik alltså. Det är, jag brinner så för kvinnorna som kommer. Just det, jag får möta dem och säga att det finns en väg att gå. Sen så fortsätter jag. Jag fortsätter och blir behandlingspedagog i höst då. Och går 1 år till. Och så sen så jag och min man försöker att vi ska bli familjehem. Mm. Och så. Så att det är väl de stora planerna. Ja. Tack Nina för att du kom hit och berättade din historia. Och lycka till. Tack så mycket. Tack.